Sista uppgiften, 1173, kan formen A subtraheras med B är lika med C skrivas om till B är lika med C subtraheras med A. Och vi skulle motivera vårt svar då. Ni ska se till att det kan man lösa ut B istället. Så jag gör det. Ska titta. A minus B är lika med C. Och då behöver jag inte A där. Jag vill ha bara B. Så jag har minus A. Motsatsen. Så här är jag. Den här nu är A. Är 0. A minus A är 0. Så här är jag. Negativ B är lika med C minus A. Så tror man att det är sant. Men tänk på att vi har negativ B här. Och då måste vi bli av med den. Så vi har dividera med negativ. Dividera med negativ. 1, negativ 1. Det finns osynlig negativ 1 där. Så, negativ 1, osynlig där. Så vi kan dividera med negativ 1. Då har vi positiv B nu. B är lika med. Däremot vi har negativ C. Och sen vi har negativ och negativ. Täljaren och nämnaren negativa så har vi positiv A. Förenklar man ännu mer så ser det ut så här. B är lika med A minus C. Alltså det är A som är positiv och C som är negativ. Så svaret är nej. Och det här är hela som ni har gjort. Det här är det med motivationen på svaret.